Hej på dig! Och välkommen till vår första YouTube-video. Mitt namn är Ida. Det är jag som är Simon. Det här är vår nya YouTube-kanal. Vi har länge funderat på att... Eller vad ska jag säga? Paus. Vi har länge funderat på att dela med oss av vår vardag. Jag skiter det. Vi har valt att bosätta oss året runt på en ö i Åbolands skärgård. Vi har märkt att folk är väldigt intresserade av hur en vardag ser ut för en så kallad modern eremit. Som medien har kallat oss, men jag skulle kanske inte gå helt så långt. Vi kommer att testa på nya saker, utmana varandra, utmana oss själva. Eventuellt inspirera folk att fara ut i naturen och undersöka omgivningen. Eller kanske till och med flytta ut i skärgården. Vi är också en väldigt rörliga och väldigt inblandade på många ställen i samhället, trots att vi har valt att flytta ut aningen utanför samhället. Så det här är ju kanske ett sätt för oss att visa att vi är normala. Ja, det är möjligt. Det är möjligt! Varje dag, varje höna. Om ni vill följa med våra äventyr i framtiden så är det bara att trycka på prenumerera-knappen down there. Det betyder inte att vi kommer hem på posten till er, utan det betyder att vi finns i ert YouTube-flöde. Nästa video kommer ut på lördagen, som är övermorgon, så vi ses sen. Hej då!